Ja, jag heter Johan, jag är mattlärare på Rudbeck i Sollentuna. Här är video nummer 2 om hur man använder T82 och T83 på lite användbara sätt. Jag tänkte prata om negativa tal och lite parenteser och sånt i den här uppgiften. Allmänna knappar som är bra för att vi känner till operationer och sånt man kan göra på mina räknare. Det finns, för länge sedan var det någon som kom på att symbolen för negativa tal ska vara samma sak som subtraktion. Det var en jättedålig idé och det får alla matteelever lida för sedan dess. Det finns 2 olika sorts minustecken. Ett av dem används för att beteckna ett negativt tal. Det är ett tal som är mindre än 0. Ett annat av minustecken används för att markera när man ska dra bort någonting. Man ska subtrahera. Och det är 2 olika saker. Subtraktion ligger här bland de olika operatorerna här till höger. Operationer man kan göra plus minus gånger och dela med. Så finns det en liten minus inom parentes här. Det här är det negativa minuset. Så vi kan till exempel ha 3 plus minus 2 om vi vill det. Enter. Om vi försöker 3 plus och så tar vi det här minuset. Minus 2. Då borde den här säga error eller något. Japp, den säger du har knasig syntax. Det här är bland det coolaste felmeddelandet man kan få. Syntax error liksom. Go to, då går jag till, visa mig var någonstans det var fel, säger jag, enter. Där säger jag, det här minustecknet är konstigt. Ah, säger jag, lägger på det här negativa istället. Negativa minus. Så det är lite kortare och det är lite högre upp. Så man kan faktiskt se skillnad på dem. Sånt är bra. Det är bra att hålla, eller så här, så de 2, håll reda på att de är olika och att du gör olika saker med dem. Om du lyckas förstå vad det är för skillnad mellan de 2 minustecknen så är det bra. För det är liksom, det är en stor skillnad mellan dem, men den görs inte så ofta, den görs inte så tydlig så ofta. Nu ska jag få se några andra fiffiga knappar, eller vänta, vi tar parentesen här först. Delat med sådana saker på miniräknare kan vara ganska knepigt. Om du ska 1 plus 2 delat med 3 plus 4 så kommer miniräknaren räkna det här som 1 plus 3 delat med 2 plus 4, vilket man kanske vill ha, då får man det här. Men om det var meningen att du skulle ha 1 plus 2 och dela det med 3 plus 4, då får du slänga på parenteser. Och det här är inte så överraskande egentligen. 1 plus 2, slut parentes, delat med parentes 3 plus 4. Det kan bli helt vansinniga uttryck ibland om man har så här 4 parenteser efter varandra. Så det kan vara lite knepigt att hålla reda på det på miniräknaren. Men så kan man ha det ibland. Det är väl säkert bra. Vad kan vi mer ha här som är bra att veta då? Vi har ett antal olika fiffiga snabba operationer här. Vi har kvadratfunktionen. Om vi tar lägger in 2,5 i säg variabeln x. X, vad gör vi där? Enter. Så kan vi räkna ut saker som säg x kvadrat. Snabbt och enkelt genom att använda den här kvadratknappen. Vi kunde ta 2,5 kvadrat också. Det fungerar alldeles utmärkt med siffror. Inte bara variabler. Upphöjt med minus 1 är en schysst grej. Då tar jag x. Här finns en snabb genväg till x. X upphöjt med minus 1. Det vill säga man inverterar någonting. Enter. 2,5 upphöjt med minus 1 är tydligen 0,4. Sen hoppar över första nollan där. Och det är helt okej. Om man är en dator är det helt okej. Är man en människa så ska du skriva ut första nollan. Det finns pi. Det är en bra grej att ha. Pi ser ut så där. Shift eller second. Så har vi den här borta. Här har vi någon form av närmevärde för pi. Upphöjt med ser ut som ett litet tak. 2 upphöjt med 3 är 8. 2 hjälp. 2 upphöjt med 2,5, 2 upphöjt med x är någonting som är ganska svårt att gissa. Tydligen ungefär 5,66. Vi har roten ur. Den ligger här borta. Vi kan ha, då får man slänga på roten ur först. Second roten ur. Det är alltså typ motsatsen till i kvadrat. Så får du roten ur. Har du en TI83 så får du en parentes som slängs på här direkt. Och det är trevligt. Har du en TI82 så blir du tvungen att slänga på en parentes om du vill ha till exempel x plus 5 här. Så får jag något. Right. Det är det. Sen kan du alltid leta runt och hitta fler coola grejer. Det ska inte vara svårare än så egentligen. Men det här är den viktigaste bra att känna till. I nästa del så ska vi nog kolla på hur man kan räkna med bråk och sådana saker. Få miniräknare att hantera bråkräkning på ett trevligt sätt. Vi ses där. Hej då!